Många var det som fick minnen och blev nostalgiska när vi beskedet nådde oss att Leonard Cohen hade avlidit. Och sen blev jag också så både förvånad och förtjust i att det var så många unga människor som också hade honom och hans dikter och musik som sina favoriter. Och jag bjöd in en person som också är, tycker väldigt mycket om Leonard Cohen. och Det är Mikael Wiehe. Som inte är så ung. Nej, jag är inte så ung men ändå visar vilket spann han hade i sin publik. Leonard Cohen var en fadersfigur för mig. Mm. Jag har ett par såna mm. som jag har sett upp till, och Leonard Cohen är en av dem. Mm. Ska vi höra några toner så vi bara får in honom i rummet? Leonard Cohen. You love I'll do anything that you ask me to If you wanna try another kind of love i'll wear an old man's mask for you ring the bell that still can ring forget your perfect offering the hallelujah, hallelujah. På ålderns höst, får man verkligen säga. Jag såg den här konserten i Granada mm. i Spanien. Efter två sånger så gör körsångerskorna plötsligt en baklängesvolt så här i ultrarapid. Sen satt man och tittade på de hela konserterna och väntade på nästa trick. skulle komma. Det var fantastiskt bra. Alltså, ska vi inte... Sen träffade jag Cohen. Mm. På, vi bodde på samma hotell, visade det sig. Mm. Så att, eh... Han har ju varit för en tröst för dig, säger du, eller en, som en sån där fadersgestalt. Ja, jag satt där i min tonår och, och grät över mina kärlekssorger och så spelade jag Leonard Cohen hela tiden. Jag var en stor romantiker också. Men han hade ju också en, både ett mörker och en melankoli men han hade ju också någonting annat som gjorde att han var så speciell. tycker jag. Han gick till mötes, både i sina sånger, tycker jag och som person, alltså de tre minuterna vi pratade ihop. Alltså, mm. var så oerhört generös och mm. vänlig och omhändertagande. Va? Det var någon som sa till mig, jag undrar om det inte var Ebba Forsberg, men han var en tjänare. He was a server. You must serve someone. Mm. Ja. Och det, det tyckte jag att hon uttryckte väldigt bra. Mm. Alltså. Och sent upp i åldern, alltså i 80-årsåldern, när han turnerade och turnerade och turnerade, så ja. de här publiken som älskade honom fick se honom. Faktiskt. Vi såg ju hur gammal han var nu på scenen. Han är så lik min pappa, Aha. på något vis, mm. så jag blev alldeles... Torögd. Det, det var inte därför han var en fadersfigur för mig. för Han blev lik min pappa på sin ålders mm. Någonting med tänderna. Nu, vi ska spela en låt som har en alldeles särskild betydelse för många men den har också en historia. Den känner ni nog igen. So long, Marianne. Ja, So long, Marianne. En av Leonard många kvinnor. Han träffade henne när han var ung, Marianne från Norge, faktiskt. Som stod i en mataffär med ett litet barn i handen och sa så han du sitta med oss. Det var på grekiska ön Hydra, där han bodde. Och Sen fick han besked för bara något år sedan om att Marianne var gammal och låg för döden. Och Då skrev han något av... Både du och jag tyckte det var så fint. Eh, av det vackraste, eh, jag har tycker läst jag. Det. Du har läst Läs det. har läst det. Det är så det. vackert. Så vackert. För då skrev han ett brev. De hade ju då inte haft kontakt på väldigt väldigt länge. Och Bland annat så skrev han så Marianne, nu har vi kommit till den tidpunkt då vi är så gamla att våra kroppar faller isär. Och jag tror att jag följer dig väldigt snart. Du ska veta att jag är så nära bakom dig att om du bara sträcker ut din hand så tror jag att du kan nå min. Och det är så fint. Ja, är och hon, han, hon fick det uppläst för sig. och Kort efteråt, så, ja, kanske någon dag efteråt, så slöt ja. hon sina ögon och dog. Med ett leende, säger de som var nära henne. Ja, och sen, Inte kort efter så, så dog Leonard Cohen också. Tack vare för hans förbindelse med Marianne så var ju Cohen bautastor i Norge. Alltså, när han gjorde 10 new songs så var jag i Norge. Jag hade läst recensionerna i Sverige när jag åkte. Det var mycket svala. Och exakt samma skiva i Norge var det bästa de hade hört på årtionden. Mm. Samma skiva, samma artist, samma sånger. Och mottagandet helt, helt olika. Mm. Då var, det var en period när Cohen befann sig i en svacka, åtminstone i Sverige. Va? Så att, han fick inte så bra betyg den gången. Du är en annan person som ligger dig varmt om hjärtat som fick Nobelpriset i litteratur. inte odelad, Det var väldigt delade åsikter om om han skulle få det eller inte. Bob Dylan, förstås. Och, ja, man kan säga att hela världen ser ut som om de delades i två västvärlden. I alla fall, som kände till honom. Är det här verkligen värt ett Nobelpris i litteratur? Ja, det tyckte du. så läste jag. Det var någon som sa till mig häromdagen att ja, Bob Dylan är ju en av vår tids stora lyriker. Och om man tänker Nobelpriset i litteratur kanske man mycket tänker romaner och tjocka mm. böcker. Och så. Men det är ju alldeles sant att han har formulerat sig om vår tid som har på ett sätt som har nått extremt många människor. Inte bara i min ålder. Om jag, nu ska mm. jag var på dylan konsert för om det är tio år sedan i Stockholm. 75 procent av publiken var under 40. Mm. Alltså Väldigt många unga människor. Va? Så att Dylan har betytt oerhört mycket. Jag tycker att det är det på beundransvärt att den Svenska akademin har tagit steget ner från Elfenbenstornet och parnassen mm. Fast... och delat ut ett pris till den sjungande barden eh, från Deluta. Men det har varit tufft för dem. för att eh, Häromdagen så fick eh, Sara Danius som är Svenska akademins ständiga sekreterare, gå ut och meddela det här. För vår del eh, hade självklart det självklart varit fantastiskt roligt om han hade velat komma. Men vi har hela tiden vetat att han kanske inte kan eller kanske inte vill komma till Stockholm, och det respekterar vi. Ja, kunde han inte har kommit? vad säger du? Nej, men, Till skillnad från Leonard Cohen så är Bob Dylan inte till utan Bob Dylan har alltid varit på flykt på flykt från berömmelsen, på, på, på flykt från närgångenheten. Det är, genom, är ju ett genomgående drag i hans karriär mm. Mm. att han vill hålla sig undan. och Det är naturligtvis för att skapa ett utrymme för sin kreativitet. Mm. För att inte bli nertrumlad av den elefantjord av beundrare, och journalister och prisutdelare som vill ha honom, så måste han freda sig. Mm. Och det tror jag är en del av hans konstnärskap. Jag tror att det gäller många konstnärer. Om och, och man ser hur hårt speciellt kan för amerikanska artister och konstnärer blir utnyttjade för att skapa... Eh, vinst för de stora bolagen, och måste ta till olika medel för, för att klara sig så tycker jag att Bogdilan gör alldeles rätt. Han bevarar sig och flyr från det som kom, stör hans... Huvudsyssla, sångskrivande. Han har i sagt att han ska komma och hålla Nobelföreläsningen som man måste hålla inom sex månader för att få både den här stora prisumman och, och själva priset, ta emot priset. Personligen är jag ju jättebesviken. Jag har precis varit och provat ut ja. frack till Nobelmedel. Ja, Du är bjuden. Nej, faktiskt. Mm. Så att jag hade hoppats att jag skulle få säga känna läget mm. till Bob Dylan. Men inte heller inte den, här den här gången. gången Du, Vi ska också minnas och säga några ord om Jacques Verup, en av Min våra... käre vän. Ja, din vän. och Jag kände honom också. Han är en stor mm. författare och poet. Ja. Vad har du för relation till och inte min. Vi spelade natur. jazz i mitten på 60-talet, eller början när vi var 15. Sen har vi följts åt, trots våra vad ska vi säga, motsatser. Jag menar, och de, Jacques och jag, den borgerliga revolutionären, vi hade helt olika ingång. Och vi kunde alltid prata om varandra och garva ihop. Och vi har gjort föreställningar tillsammans. Och, och, ja, vi jag har varit mycket nära vänner och jag har tyckt extremt mycket om Schack och jag har alla hans böcker. Och för mig är Chimonovs längtan, mm. som handlar om hans morfar, den bästa. Bland annat för att när min mamma gick i skolan i Malmö så kom Jacques morfar i en stor svart limousin. och Då var han 50 år, eller minst och hämtade en av klasskamraterna till min mamma. Så Varje dag efter skolan blev hon hämtad av honom, som han sen gifte sig med och, fick barn med, och det blev Jacques morfar. Mm -hmm. Det var ditt, ditt tips om man vill lära känna honom som författare. Det finns ju många, många andra. Jag tycker Men... hans självbiografi är oerhört bra också. Jacques Verup och det som finns kvar är ju väldigt många böcker och romaner. Och... Ja. Mm. Mikael Wiehe, tack för att du kom hit tack själv. och mindes. Och så får vi får hoppas att du får träffa din Dilla någon gång. Du ska i alla fall ut på turné nu. Jag har varit ute i... En månad, och vi, vi spelade vår 21 spelning <går> igår. Och Nu ska vi göra 20 till fram till jul. Underbart. Ja, det är fantastiskt Dig ja, alltså, får man i alla fall träffa. Du håller inte undan. Jag kommer till Nobelmiddagen, jag spelar varje dag. Jag har en stråkkvartett med mig. Stråkkapellet är fantastiskt vackert mm. att både se på och lyssna till. Får komma hit och spela nästa gång. Får ja.